detta är bästa mässan på året. Alltså, och så är jag bokalkoholist, vilket ger mig med. Du är bokalkoholist? Ja. Och då måste jag hit varje år. Detta är liksom den stunden. Och så är det så skönt att komma hit på torsdagen igen innan det är sådär jättemycket. Och bara gå och mynda lite och sno och läsa någon här. Det är väldigt mysigt. Vad är det bästa hittills? På mässan? Ja, kom in. Bästa är nog faktiskt din kommentar när du frågar om du ska störa lite. Jag tror att du ska förföra mig. Det tror jag var det bästa hittills. Så jag har nyss kommit, märker du? Jaha, bra. Och jag har redan gjort det idag. Ja, redan första förförelse. Nu ska jag gå bort vidare här. Kan jag lägga några andra gamla byggluberitkarier som går igång för mig lite där bort. Ja, härligt. Vad bra. Ja, lycka till. Tack så mycket.